Var är den där stoppknappen någonstans? Det är så stort där nere. Ah, ja. Nej, men, hej på er! Vad fint att ni är här. Hej, hej. Sommarlov. Och hej på dig, Alissa. Och alla ni andra såklart. Fortsätt skicka in filmet på sommarlovssajten. Det är så roligt att se er. Men nu ska vi kolla in dagens filmer. Vi börjar med Fåret Sean. Sen blir det Jack och Jesse vet bäst. Och vi avslutar med Vilse i Oz. Jag behöver mer direktiv från Vinterskuggan. Det är så stort där nere i underjorden så det är helt omöjligt att hitta stoppknappen om jag inte vet precis vart jag ska gå. Om jag bara hade en till kartbit så jag kunde gå igenom portalen. Men vad är det där? Ett glittrigt ägg. Men pratar inte Doris om något sånt här? Ett ägg som bländar. Det kanske finns en kartbit här i. Jag kollar. Åh! Åh nej! Skuggsläm. Åh! Smink dickpick! Vad händer här? Åh, det finns ingen kartbit här i. Nej. Åh, ja. Jag får gå och tvätta om. Händerna, eller? Åh. Oj. Ja, vi ses sen. Mm, hej. Stackars Ida. Wow. Lämnar hon det här hos mig? Ja. Jag har i alla fall fått lite... Titta post från er. Alltså det är ju så himla roligt när det kommer grejer. Och jag lovar, vi läser allt. Så här då. Är först från Oriana, 6 år. Som har målat kapten Doris och Vinterskuggan. Så snyggt. Ni är bäst. Du är bäst, Oriana! Jättefin. Och här. Alltså det här är ju riktigt bra. Här är jag, det ser man ju, klart tydligt. Smäck, dig, pink. Och här har vi Marcus. Kolla sommarskuggan. Ta skuggan! Och här är Vinterskuggan som står och ser lite skum ut. Så. Och här, ja, Alex är på nere. Men det är för att han jular såklart. Oh, skuggkistan, portalen och Malin. Och så här, oh, okej, okay, en baksida också. Här är kapten Doris. Och här är ju bryggan och allt och skuggan där. Och... Ja men kolla, det är ju postlådorna. Snyggt ju. Och Ida. Alltså, vad fint. Ska vi se om det står vem den här är ifrån. Det borde man ju... Ja, från Dolores, Elise och Miranda. Snyggt samarbetat. Tack så mycket. Och här då. Det här är ett halsband som kommer skydda en från sommarskuggan. Utan namn. Alltså, toppen. Men nu hörni, så blir det film. Här är Fåret Sean. Grymt ju. Smäck i däckpäck! Angelica, vad gör du för något? Alltså, jag kollar på ett hårstrå. Och det här hårstrået har suttit på den här tofsen. Och den här tofsen tillhör... Sommarskuggan. Men så du vet vilken hårfärg sommarskuggan har? Yep. Berätta. Det börjar på B. Blått. Brunt! Ja, exakt. Brunt. Okej. Okay. Nu ska vi se. Daedalus har brunt hår. Dante har brunt hår. Dracula har brunt hår. Ja. Och är det många? Dylan har brunt hår. Mm. Nej, draken har ju inte brunt hår. Då sätter vi ett kryss för draken. Bra. Oj, det där fixar du snyggt. Ja, och sen David har brunt hår. Anne Lundberg.
inte brunt hår. Nej. Kryssa den också. Ja, och dotter har ju inte heller brunt hår. Nej, precis. Ja, då försvinner i alla fall några skuggmisstänkta. Ja, men vi har ju ändå ett par kvar. Ja. Men vi har ju inte kollat in vår nya skuggletråd från i fredags. Nej, vad fick ni ta på? Kolla här. Är du med nu, Hasse? Ja, det är jag. Fram och dra i snöret. Tänk att jag är i dig. Tänk att jag är i dig. Ja, det är bara nu ska jag dra här. Men det funkar ju inte. Det går inte. Va? Det är bara att dra. Lurar du mig? Vi fick i alla fall en skuggletråd. Va? Smekdekipäk, alltså Hasse Andersson, min idol. Ja, jag har kollat upp var den här ledtråden kommer ifrån. Mm. Och det är avsnitt nummer 8 i skuggmysteriet. Ja, men det är ju när Alex blir tatuerad. Men vad är det som är på golvet? Precis. Ja, jag vet. Men jag tänkte att ni ska få gissa vad ni tror att det kan vara. Tror ni att det är en prinsesstårta? En nalle? Eller ett par strumpor? Angelica, vad tror du att det kan vara? Ja, det är svårt. Nej, men Alex, han har ju inga strumpor på sig. Jag tror att det är på strumpor. Bra gissning. Vad tror ni där hemma? Är ni färdiga? Ja. Ska jag berätta? 3, 2, 1. Det är faktiskt en prinsesstårta. Kolla! Ja, där ser man ju. Men vad gör den på golvet? Kanske någon som trampar i den. Men okej. Vi lägger den i skuggplanket här. Okej, hur kan vi koppla en prinsesstårta till de misstänkta? Och vad kan det betyda? Ja, alltså, alla tycker väl om prinsesstårta. Det är ju jättegott. Ja, men om du är alltså laktosintolerant till exempel och inte tål mjölk och sådär, då kanske man gillar det. Nej, det är sant. Men jag vet ingen som är laktosintolerant bland de här. Nej, inte jag heller. Men du vet ingen som bakar då? Dante. Bra där. Såklart. Så där. Ja, Dante är ju ganska given, men vem mer då? Ja. Men tårtan är ju faktiskt grön. Bra, Ida. Ja. Jättebra. Och Daidalos, du har ju varit där. Han har väl så här grönt slime och sånt där. Precis. Jag gick lite händelserna i förväg där, märkte jag. Jag tänkte på det direkt när du sa grön. Ja. För Daidalos är ju grön, eller han är inte grön, men han har en grön diamant och grönt slime. Precis. Ja. Ja, vi får verkligen klura på det här. Men vi har ju blivit av med några misstänkta nu och har lite bättre. Vi får klura på det medan ni tittar på Jack och Jesse vet bäst. Tänk om man kunde få chokladmjölk direkt från kossan. Det vore ju något. Post! Alltså, det bästa är ju att vara här. Det är ju att vi får så mycket fina brev och teckningar från er. Kolla här! Åh! Teckningar! Ja. Åh, vad roligt! Tack så mycket! Vill du börja? Ja, det kan jag göra. Då ska vi se. Här. Hej, jag heter Anton. Jag tror att det är Daidalos. För han älskar slime. Så han har gjort en slimevulkan. Och han har långt hår. Han har också en grön diamant. Ja, det är bra där. Han är en av de skuggmisstänkta. Tack, Anton. Ja. Och här är också en jättefin teckning som faktiskt kanske är inne lite på samma spår. För när man lyfter på fliken ser man Daidalos. Ja, är det Daidalos som är sommarskuggan? Spännande. Det stod inte vem den var ifrån. Nej, det gjorde det inte. Men tack så mycket till dig ändå. Ja, och kolla här då. Up for noise. Hej, jag älskar sommarlov. Jag tror att Leo, Alex eller någon av de andra i Up for noise i sommarskuggan nummer 5. Hej från Salem. Ja, Up for noise går ju faktiskt nu på svtbarn.se. Så vi börjar in och kolla. Verkligen, det är så bra. Superbra.
Ja, här är ett brev först med en jättefin bild på sommarskuggan och vinterskuggan. Och ska vi se vad som står. Hej sommarlov. David tog skuggkistan så att David är verkligen misstänkt från Niva i Enköping. 6 år. PS, jag fyller snart 7 år i juli. Mina intressen är rida, sport, rita och allt annat. Men mest sommarlov. Oh, tack så jättemycket. Vad roligt. Ja. Men tog verkligen David skuggkistan? Oh, ja, vi förklurar det. Han är i alla fall högst misstänkt. Här då. Hej sommarlov. Jag tror att Dante är sommarskuggan. Kram från Alicia, 5 år från Laholm. Mm. Dante, det är bra där. Och vad fint han får till här med morrhåren. Tack Alicia. Men hörni, kolla in den här. Den var fin och lite lustig. För där är ju jag. Och ett lika med tecken. Och en sommarskugga. Och så står det, jag är misstänkt. Är du misstänkt? Mm. Är du sommarskugga nummer 5? Nej. Ja, det här var väldigt lurigt i alla fall. Ja. Och jättefint. Så tack Alma, Elsa och Bianca. Mm. Men lovar du att du inte är sommarskugga nummer 5? Ja. Mm. Ja, för sommarskuggan har ju verkligen busat med oss den här veckan. Det kan man säga. Mm. Vi kollar. Vi vill inte ha skuggsläm överallt här. Oj, då har vi någon väktare. Stå still! Schmackidäckpäck! Sommarskuggan! Har du ditt skuggsläm? Stanna där! Nej, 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 nej! Nu kommer du! Skuggsläm! Nej. Det här var ju inte riktigt som man tänkt sig. Oh, mitt godis. Det ska inte stå här. Det ska jag ha med mig ju. Nej, jag sitter fast. Hallå! Kan någon hjälpa mig? Sommarskuggan! Ja, det är mycket knasigt som har hänt. Men tack för alla era fantastiska teckningar. Ja, de är superduper fina. Verkligen. Mm. Men nu ska vi någon annanstans. Vi ska vänligen följa med Dorothy och hennes kompisar när de letar efter den försvunna magin. Ska vi kolla på Vilse i Os? Stackars fågelskrämman. Men hörni, spana in det här. Det här är en teckning som Adrian har gjort. Som ni ser så är det klart och tydligt sommarskuggan och en godis som hänger i snöre här. Och med tack vare Adrians teckning så kommer jag på en skuggfälla. Och det första vi behöver är godis. Jajamän. Här har vi godiset, för alla vet ju att alla skuggor älskar godis. Och så har jag förberett lite här. Och som ni ser så är det ju ett snöre som går här. Som jag har liksom knutit fast med portalen här. Och nu så kommer tricket. Lägger jag godisar här. Ni, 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 ni. Yes. Så. Och när skuggan ser det här så bara, ah, jävla godis! Och då kommer den hit, va? Och sen när den kommer hit, då kommer den fastna i den här öglan här. Är ni med? Och så lite godis, en godis där, och så ställer man den där. Så kommer den här och bara stanna här, den dras åt och så är den fast. Håll tummarna nu. Nu kommer vi fånga sommarskuggan nummer 5. Och sen måste jag också säga att när den står här så kommer det ett nät och bara fångar den. En bur av glas. Ja, där ska alltså finnas en kartbit. Men frågan är vad sommarskuggan har gömt den. Nej! Oj, vad är det här? Jag sitter fast ju. Men hallå! Men vad är detta? Hjälp! Hjälp, hallå! Ida on! Den där fällan var ju till sommarskuggan, inte till dig. Hur skulle jag kunna veta det? Kom och hjälp mig att loss istället. Ja, jag kommer. Ja. Jag väntar här så länge. Ja. Ja, ja. Vänta.
I will wait for you. I will wait for you. Sommarskuggan! Åh, nej! Nej, jag vet vad du har i den där hinken. Stella, du behöver inte. Du kan hälla på en blomma istället kanske. Jag vet inte, eller nej. Men alltså, jag vet, jag sitter ju fast. Det är väl inte schysst spel egentligen. Eller, hallå, nej! Skuggsläm! Däckpek, jag hade ju planerat det här. Angelica! Min minsta detalj. Oj, jag skyndade mig så fort jag kunde. Ja, men det räckte tyvärr inte. Titta på mig. Hjälp. Och kolla här bak. Det var nog du som skulle ha det här halsbandet egentligen. Ja. Men så här Adrian, kan det gå. Tack ändå för din teckning, det var ju super. Ja. Vänta, ska du ha på dig det här nu så... Kanske det inte händer något mer. Oj. Ja, jag hoppas det. Well. Det var en väldigt bra fälla faktiskt. Ja, det var ju det. Ja. Ja, det är ju faktiskt slut för idag här snart. Hjälp. Ska du visa dem? Titta! Ja. Som en slime-hjälm. Det är slime hela jag. Oj, akta! Passa dig! Okej, nu är det slut för idag. Ha det så bra nu. Hej då! Hej då!